nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa måltid för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Väddingvårdar är lika bra som tango med Arja Saijonmaa. Riksi, kaksi, kolme, Sandra. Vi ska vara bastu, hålla på, släppa stress idag. Bastubröder med i sambröder, 100 grader nöja. Bara bastu, hämta på så släpp in bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hålla på, släppa stress idag. Bastubröder med i sambröder, 100 grader nöja. Bara bastu, hämta på så släpp in bara yr. Bara bastu, jo. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hon en gurkado. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, ända på värma jää. Stek till lockan.